Det här är sagan om coolaste katten i det långa landet falukorv. Det här är sagan om killen som gräver runt oss och pratar om Babylon. Han kallas Mr. Han lägger på check innan han sticker. Han är Clint Eastwood. Han är vår, han är Mr. Cool. Ingen lur, ingen brud, han är överallt. Han är från Lund, Göteborg och till Södermalm. Han är det räddare i röden hand. Han är din högra hand. Han hade honom bara varit en överman. Och där börjar vår saga. Landet tog så blod så han populär. Men när var speciell och de var likadana. Så vissa snackar skit. Ni vet hur Stockholm är. Så man drar ner på stan när han kollade rea. Kommer crew och de skrek typ Kolla där rea. Och nu börjar en jakt, de var 40 stycken. Under en tapp över en buss. De var hack i häl. Men det var snabbt för det var cool. Han var Jackie Chan. Så var puckade kulor med kullerbytter. In på Åhléns och en trapp till taket. Ryggen mot stupet och alla runt sig. Så han backar bakåt. Förstår ni att han aldrig finns där man tror han är? Men alltså kommer den att klara det? Idiot! Han är var? Han är där! Han är Mr. Cool! Han backar, nu faller han ner. Men han greppar tag i en visare på det stora jävla uret på väggen. Och hänger den nedåt till 2:15. Men det kommer vängerna stora, den var nu kunde må det med. Det där var nära öga. Nu ska då jävla höras. Springer det dra. 5, 3. Ingen är kvar. Han är en cool kille med solbriller på Roskilde. Säger, han är player. Han är den kärringarna över övergångsställen. Regerar över söder och fjällen. Kom tillbaka nästa vecka, samma tid och kanal. Så får du veta hur det gick för Snook. Förlåt, jag menar Mr. Cool. Ta av dig din tryckerkeps. Ta av dig din tryckerkeps. Yes. Ta av dig din tryckerkeps. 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 Yes. Ta av dig din tryckerkeps. Ta av dig din tryckerkeps. Ta av dig din tryckerkeps. Mr. Cool. EA Games. Challenge everything. DJ Mix. Man's time. Meine Damen und Herren, ich denke, es ist Zeit für einen kleinen Beatwechsel. 1, 2, 3. Wait a minute.
Get your body up!